Ja, det 7-0. Hva skal man si etter en sånn match? Ja, hva skal man si? Det var litt en islossning. Fikk et par snabber der i början og sen kontrollerade vi det andra halvlek och till slut så fick vi tre till. Två mål på det, men hvis vi ska vara ärliga så kunde ha varit ett par till. Ja, jag skulle gjort två till i alla fall. 200% chanser. Gör väl mål på de två svåraste egentligen. Men det är väl mig ett nötskal. Du är toppskårare akkurat nu, delar toppskåretiteln med 13 mål. Är det något du tänker på eller bryr dig om? Nej, det är det inte. Jag tar en match på taget nu. Nu har vi bara ligan att koncentrera oss om, så det är bara ge full gas fram till slut nu. Och vad betyder det resultatet här för det för liksom vi fick en nedtur i förra veckan och nu är som du säger bara tippligan igen och vad betyder det för resten av hösten? Ja, men det var oerhört viktigt att vinna då framförallt sen att vi vann 7-0. Det var siffror överkant kanske, men vi sa det i paus, fan nu går vi ut och kör så över några till och det gjorde vi, det var riktigt skönt. Grattis! Tack!